God morgon och välkomna till kökets middag. Idag ska vi laga soppa. När är soppa fel? Svar, aldrig. Och idag ska vi göra med purjolök och potatis och lite lök och spenat. Mättande, nyttigt. Vi sätter igång med potatisen på en gång. Det här är ju verkligen en prisvärd soppa. Purjolök, potatis, lite grädde, mjölk. Mättande och gott för en bra peng. Ja, nu skär jag ner purjolök och potatis och kommer fräsa det med schalottenlök också. Och kommer på lite kycklingbuljong, kommer ha grädde och mjölk. Koka ihop det och mixa den slät sen. Superenkelt och väldigt mättande som sagt och gott och värmande. Ja, det gäller att ta vara på hela purjolöken. Jag använder ju hela purjolöken. Det kommer ju lite jord där uppe så får man skölja bort det bara. Men sen använd allt till sopparna för det går ju ner och ska mixa sen bara. Ja, nu får potatisen och purjolöken sortera mjuk här med smör tillsammans med schalottenlök också. Och sen ska jag på kycklingbuljong. Jag tycker det är godast med kycklingbuljong här. Man kan ju givetvis ha grönsaksbuljong också, det funkar ju lika bra det med. Och då ska det koka ihop lite grann och sen ska jag ha i mjölk och grädde. Och tills potatisen och purjolöken är helt mjuk och då kommer jag mixa den slät och fin. Och så kommer vi servera det här sen med lite mjukkokt purjolök också till den här purjolökssoppan. Hur gott som helst. Ja, jag kommer ju toppa soppan här med mjukkokt purjolök som jag strimlat här. Och det är ganska härligt att få så. Man har ju soppan då där purjolöken är i, där man får smaken av purjolöken. Och så får man lite så här purjolök att tugga i. Det är ju ganska härligt sätt att servera mat på faktiskt. Nu ska vi bara koka färdig soppan, mixa den, mjukkoka purjolöken. Vi är färdiga med en sån matig och fin middag. Muskotten här på slutet satte alltihopa. Det här är god, vällagad vardagsmat. Receptet finns på köket.se som vanligt. Gör det här nu, det är gott och mustigt. Hej då!